En öl, tack. Kom nu. Vad fan är det öppet? Oj. Starkul. Jävlar. Ja, fan har jag plånbok. Vänta. Det här var en positiv överraskning när kom nu. Fan, jag trodde ni hade stängt det för säsongen alltså. De är inte dålig bande. Väckte på med basen. God öl, svampkrona du. Fan, fortsätt med de här ölen kom nu. Fan, det här är fina grejer det. Kul kväll. Oväntad. Härligt kom nu. Det börjar ramla på med folk här. Bli pengarna i kassan, tänker jag. Aj, hutta. Lite mycket skum. Man lär komma åt det godaste. Öla, öla. Nej. Fan. Ja, Ringmar. Tjena gumman. Ja, jag ska till nu. Ja. Gräta hela gården. Nej, jag tog en promenad nu ner på parken. Här är det öde. Har du kommit fram? Ja, gick det bra? Jajamän. Ja, jag ska dra igång jag nu. De ligger på samma ställe, va? Ja, men krattan. Ja. Hej då. Men börjar bra. Felvinklat igen. Fan. Ja. Men ta någon gång. Det är för fel på de jävla räfsorna. Fan. Aj. Sträckning igen då. Fan, ska man kunna kratta hela gården? Det är ingenting som stämmer. Fan, kan man göra riktiga kratter? Den ska inte vara där, det ska vara här. Så då blir det enklare. Ska jag kratta så här då, eller? Va? Fan. Men, och så ringer det. Men. Ja, det är mitt i krattningen. Jag har ju mycket som helst att kratta hela gården. Jag har inte hunnit nästan någonting. Men prata på, det är Ingmar Andersson. Hallå! Ta tjena, klokpälsfarsa. Va? Nej, ja, hon har åkt. Nej, det blir inget. Det blir lugnt. Nej, jag ska kratta hela gården då, tydligen. Nej, det blir inget. Det blir ingen fest. Det har inte tid. Nej. Så är det.
Vi hörs. Inte i helgen i alla fall. Hej då. Men sluta nu. Nej, men upp bort Annette. Gör det. Gör det. Snälla någon, jag ska laga klockor. Jag kratta hela jävla gården här. Fan, vad passar det? Fan, det är... Visst, laga svärmors jävla klocka. Nej, slut på batteri. Fan i helvete. Fan, om man kunde få vara ledig någon jävla gång. Nej. Hallå. Hon som kom? Hela gården. Nej, kanske inte hela gården. Men jag är på god väg. Jag är väldigt på god väg. På god väg som sagt. Kratta, kratta, kratta. Jävla klockare. Fin. Svärmors. Åh! Fan vad det suger i ryggen. Kanske ska sätta sig en stund och vila. Vila lite grann. Åh! Nu. Vila är viktigt. När man har krattat på höstens ingång. En liten polsk. Polsk jävel. Ja, det är inte ofta man... Ja, hot i en sån. Oh, tung. Polsk alltså. Vad fan? Fan kommer du ifrån då? Ja, Polen, men... Jag måste bli kvar där sen. Snickerifest med här i klubben. Hallå? Fan, kommer aldrig någon? Ja, men vadå? Man lär ju om man har kratta. Herrenäs! 6%? Oj. Undrar om man öppnar den där burkan, ja. Ja, man kanske öppnas på annorlunda sätt i Polen så. Ja, man lär ju prova. En gång i alla fall. Knäpp. Ja, det.
Vad innehåll då? Men vad fan? Vad spelar det för roll? Men nyckeln igen! Åh! Ja men vadå? Jag har ju krattat hela gården. Laga klockan har jag gjort till svärmor. Som jag hade inte ens behövt gjort egentligen. Och hon kan resa till... Ja, sin fasterhon. Lidköping, oj då. Fint ska det vara Lidköping, men jag ska vara hemma och slita, ja. En öl, vad gör det? Va? Jävel alltså. Jo, men. En mun kan man få ta. Men det blir lugnt. Skulle det göra om jag... Fan, bra vinkel. Kolla, vilket avstånd. Det var ju perfekt. Perfekt längd till... Ja. Armbåge 1. Snävinkel, utåt böj. Fy fan! Inga problem, tänkte att det blev bättre i ryggen nu. Det är så här jag ska hålla burkarna. Men du, vilken geometri. Ja, någonting. Ja, men nu är det ju lika bra när man sitter i läget. Det här är som öppet mål det här. Va? Straffturnering. Ja, en mun. Den är bra. Herrenas! Jävla polsk jävel. Ja då. God öl då. Tjenare glopfället farsa. Hör vem det är? Nej, men fan. Nej, det är krattat vet du. Jajamän. Stereon på högsta. Jajamän. Va? Jo, jag vet, men jag hittar polsk jävel. Nej men, du! Samla här i klubben. Nu kör vi. Yes!